Vi ska gå till OneDrive och titta på hur man kan använda den. Det som du har i din OneDrive, det är ett fönster eller en mapp som finns både på din dator och i molnet. Och innehållet kommer alltid att vara exakt likadant. Det vill säga, ändrar du någonting i mappen här i molnet så kommer det att synkroniseras och det blir likadant här på just den här datorn. Du hittar din OneDrive som en skild mapp bland favoriterna. Du använder OneDrive på följande sätt. Du kan använda det som Office, det vill säga klicka nytt, skapa en ny fil eller skapa en ny mapp. Och då öppnas ordbehandlaren och du kan skriva din uppgift här. Du ändrar på namnet. Det heter alltid dokument, men då du ändrar på namnet så klickar du och skriver ett nytt namn. När du är klar så behöver du inte spara utan den är hela tiden sparad. Du klickar här på ditt användarnamn och du kommer tillbaka till alla dina dokument. Och så hittar vi dokumentet här också på min dator fast den var gjord i molnet. Ett annat sätt att använda OneDrive, att ladda upp. Då går jag till datorn, väljer en mapp eller USB-pinne, hittar ett dokument och laddar upp den. Och nu har jag det dokumentet här. Så här kan du göra med alla dina filer. Det här kan vi också göra via utforskaren i Windows. Då tar vi tag i en fil och drar och släpper den till OneDrive i molnet. Och sen då OneDrive har synkroniserats så kommer vi också att hitta den i molnet. Det tredje sättet att använda OneDrive det är att gå direkt till fulla versionen av Word. Här ska du vara noggrann med att se att du har loggat in på din dator med EduVasafi. För det är enda sättet som du kan spara filer från Office direkt in till OneDrive. Jag börjar med att skapa ett nytt dokument. Och då jag väljer att spara så får jag de här alternativen. Och det är den här andra OneDrive, Vasan kaupunki edu. Det är det jag ska använda. Klickar jag på senaste mappar så kommer jag igen till samma OneDrive mapp som jag använde för en stund sedan. Här har jag det dokumentet som jag hade skapat i molnet för ett tag sedan. Och så sparar jag. I OneDrive i browsern kan du skapa mappar. Och det gör du på det här viset. Och då du ska sätta dokument i den så tar du tag i ikonen och drar och flyttar. Och då jag går in till nya uppgifter så hittar jag dokumentet här. Du kan inte flytta det här dokumentet bort från mappen medan du är i browsern. Det måste du använda utforskaren till. Du måste alltså gå till OneDrive-mappen på din dator i utforskaren. Så hittar du mappen här som du skapade och här drar du och flyttar tillbaka till huvudmappen.